Okej, jag måste bara säga. Jag skulle egentligen lägga upp den här videon som jag har spelat in nu, eller som jag ska visa eller så, i söndags. Men jag har haft problem med min dator, för jag har inte kunnat klicka någonstans på det. Jag har kunnat, alltså här, om jag startar datorn och så klickar jag på typ vad som helst, fast det händer inget. Men nu har det fixat sig. Så innan har jag inte kunnat redigera, och det är därför det inte har kommit upp någon video. Så jag vill bara lägga in det. Ja, men fortsätt titta. Hej alla människor, idag så tänkte jag göra en ny video och jag tänkte göra en haul. För jag har varit ute med min kompis och vi skulle köpa ridkläder. Och så köpte vi lite mer. Ja, och jag önskar att jag hade några pengar på kortet nu, men det har jag inte. Så, i alla fall, vi tar ridkläderna sist. Ja, vi tar ridkläderna sist. Så, vi var inne på skopunkten och då köpte jag 2 par skor. Först köpte jag de här. Så här, jag har inte tagit bort den än. Men de är i alla fall svarta, det är typ mocka-imitation. Och sen har små stänglar, både silvrig kedja och så. Sen har lite höga. Samma sak på andra sidan. Och den här kedjan går inte att dra ner, vad jag är. Men det finns en innerkedja här. Och den går att dra ner. Så de här köpte jag, de kostade 399 kronor. Ja, de kostar 399 kronor. Sen så köpte jag de här. Och det här är också, det är typ Chelsea boots, fast det är mocka och så är det en trekant här istället. Så de är så. Och det är bara liten klack där vid. Och de här kostar 290, så de köpte jag. Sen så var vi inne på New Yorker snabbt i slutet. Och då köpte jag bara en bikini. En bikini-överdel som är svart. Det är typ trekants BH. Fast här bak, jag vet inte om ni ser det. Här bak är det typ korsat. Man knyter det här bandet här bak också. Så det blir... Så typ. Så knyter man det här. Jag hoppas att ni fattar. Jag är inte säker om ni uppfattade vad jag menade. Men ja, man ska knyta också. Och den är bara vanlig svart. Jag hade ingen svart bikini-överdel. Så jag köpte den. Och den kostade, det var på rea, så den kostade 60 kronor. Eller 59 kostade den. Ja, 60 kronor. Sen var vi inne på Gina. Ja, jag sa det rätt nu. Vi var inne på Gina. Och där köpte jag den här. Och det är typ en ganska tunn stickad tröja. Och så den är lite lösare i passformen. Och så har den typ såna... Jag tror det är typ en halvpolo. Fast det är inte riktigt en halvpolo. Utan det är liksom... Ja, det är som en kant. Och den här kostade 200 kronor. Och ja, den är pyttelite längre där bak än där fram. Sen så köpte jag också ett par byxor på Gina. Och det här är bara Molly high-waisted jeans. Och de här ser väldigt smala ut, men alltså de stretchar jättebra. Alltså man kan... De stretchar jättebra. Och det här är mina favoritbyxor. Och de kostar 300 kronor. Så ja. Och för de som har lite kortare ben. Jag har kortare ben. Jag behöver alltid köpa typ ankelbyxor för att de ska vara normala för mig. Men de är faktiskt bra. De är normala. Jag köpte också en... Jag välte nästan någonting. Jag köpte också en marinblå tröja. Och den är så här. Det var en t-shirt och så de har lite längre armar. Den går precis hit typ, lite ovanför armvecket. Och den har en krage. Och så kan man dra ner dragkedjan. Så. Och den här kostade också 199 kronor. Och efter det så var vi inne på Big Book. Och där köpte jag... Jag köpte en polotröja. Den är så här, vanlig svart. Den är lite ribbad. Eller så här, väldigt smalt ribbad. Jag tror... Jo, ni ser. Den är väldigt smalt ribbad. Och ja, den är ganska tunn. Och den är jättemjuk.
Den kostade också 299. Den kostade 199. Allting kostar typ 199. Jag köpte en body. Det är till fest. Och det är mesh. Här framme. Det är mesh det är mesh överallt. Förutom i mitten typ. Så. Jag tror ni ser vad det är mesh och vad det inte är mesh. Så ja. Och det är en body som sagt. Så. En body. Ja. Och den kostar också 199. Sen så köpte jag. Jag älskar verkligen den här. Den här är verkligen så skönt material också. Den är mörkare än vad den är på kameran. Men det är i alla fall en långärmad tröja. Så. Och den har typ V-ringning. Typ någon slags V-ringning. Och så har den ett så kallat halsband som jag kallar det. Ja, den är jättefin. Och den kostade 199 kronor också. Sen så var det H&M också. Och där köpte jag ett linne. Det här kostade 30 kronor för det var rea, det var sommarens kollektion. Men ja, det är ett linne, lite kroppat och polo. Så det är så. För det gjorde den. Och sen har vi en t-shirt, en beige. Och den har, oj vad gör jag? Den har korsningar framme och jag har gjort en rosett på den. Den har bara korsar där framme och den här kostade 90 kronor. Så ja, vanlig beige, ribbad. Ja. Och jag köpte också strumporna. 7 pack vita, 80 kronor, billigt. Sen så var jag inne på Europen och där köpte jag en sån här choker. Jag vet inte om ni ser tillräckligt bra. Men det är i alla fall en sån här och så är det flera rader och så knyter man en rosetta framme. Den är jättefin. Och jag gillar den. Den kostade 60 kronor. Ja, och mer på Europen så köpte jag ett sånt här halsband med evighetsmärket och oj, det är typ diamanter på det. Eller diamanter. Det är små diamantliknande grejer. Och den är silvrig och jättegullig. Och den kostade 70 kronor. Jag köpte ett armband på guldfynd också. Och nu ska vi se så att ni ser bra här. Så. Lyckat Linnea. Så. Det är 2 ringar ihopsatta. Och sen är det också sådana diamanter på typ. Och det var silverkedja. Den kostade 60 kronor. Jo, 60 kronor. Och nu så går vi över till ridkläderna. Okej, så ridkläder då köpte jag. Eftersom jag inte har ridit innan så har jag fått köpa lite det man behöver. Och då köpte jag ett par skor. Det här är typ Chelsea boots. Men ja, det är i alla fall en dragkedja här framme. Och så är det en sån här stretch-tygig grej på sidan. Och sen är det bara typ skinnig imitation. Och ja. Det är bra. Det är inte stålhätta i. Det heter stålhätta tror jag. Men ja. Så det är bara vanliga. De kostade 400 kronor. Och ja, vi var på Högs. Jag kanske glömde att säga det. Det var på Högs. Så de köpte jag. Sen köpte jag ett par vantar. Det är vantar med massa såna piggar. Såna fästegrejer. Och de är gråa, de kostar 20 kronor. Jag tänkte köpa ett på bygga. Det blir nog bra. Det är lite roligt för man klippar sig fast. Fan, gör så. Men ja, så de kostar 20 kronor. Sen så köpte jag en jacka och jag ber om ursäkt för prassel. Om det låter väldigt mycket. Den är grå och melerad och den har luva. Och nu ska vi se. Den har 2 stycken fickor där fram. Så.
Och så har den kardborreband i armarna och sen en sån här innerarm eller så på ena armen, och på den andra armen så är det en ficka och samma sak, kardborreband och sån här innergrej. Och materialet inuti är typ flis och utanpå är det, jag vet inte vad det är utanpå, men den är i alla fall jätteskön och fin. Så den köpte jag, och sen köpte jag ridbyxor också. De är typ beige-gråa typ. Så. Och ja, det är kant här inne. Nu vet jag inte om ni ser. Aha, kant här inne. Så att det är dubbeltyg där vid. Så att det inte skavs eller så. Och man knäpper det med sådär. Sådär. Och man hakar i så här. Och dragkedja. Och de här kostade, ska vi se nu, de kostade 399. Jackan kostade 499. Men ja, det var allt som jag köpte. Och jag hoppas att ni gillade videon och vi syns nästa gång. Och gilla om ni gillade det här. Jag vet inte. Det gjorde det inte lika grått, för i de andra videorna är det väldigt grått. Alltså basen där typ, för det blir väldigt mörkt och så. Så nu är det lite ljusare med bollarna. Ja, i alla fall. Hoppas ni gillade videon och tumma upp om ni tycker om de här. Och glöm inte prenumerera på min kanal, så syns vi nästa vecka. Bye bye!